Hejsan, Stefan på Olsson Parts här. Idag tänkte jag prata lite om skruvkopplingar för hydraulslang. De funkar ju så att man skruvar på dem istället för att pressa på dem på slangen helt enkelt. Och det finns själva stolpen eller kopplingen är ju en och samma. Medan det finns hylsor för en- och tvåstålsslang. Dock ska det poängteras att det är så som hylsorna är benämnda med en- eller tvåstålsbeteckningen är för standardslang. Så alltså för kompaktslang är det lite annorlunda. Då kan man hjälpligt använda hylsorna för enstålsslang till kompaktslangen. Men det är inte helt självklart. De är inte avsedda för det, så att därför rekommenderar jag att använda just standardslang om man kör med skruvkoppling. Så det är det vi ska visa en montering på idag i alla fall här. Så att, ja, men vi kör väl igång. Okej, hylsan då, den är ju då vänstergängad. Så att då får man tänka tvärtom när man drar på den här. Bara få den att ta i slangen och så skruva på den. Och så får man ha lite koll då när man kommer i bott på hylsan här med slangen, så att man inte fortsätter att dra i den för långt, utan den ska vara precis så att slangen bottnar, annars så kommer slangen att stänga sig i hålet där. Sådär. Så, då är det dags för stolpen som ska i. Och lite lätt med smörja på själva stolpen, så får man i den lite lättare. Nu är det då högervarv istället. Den är en högergängad, själva stolpen. Bara se så den tar gänga här. Men det gjorde den. Så med fördel sätta fast den i någonting. Det går ganska så tungt. Man ska ju ändå klämma fast slangen då mot hylsan nu då med hjälp av stolpen. Sådär. Man ska också då passa sig för kanske, och som man ser på stolpen här så är det inga gängor allra längst in. Och gängorna i hylsan är inte jättelånga. Så när du inte längre ser några hylsor utanför hylsan så kan man sluta att skruva i den, för annars så kommer man att dra den i bott och till slut rensa de gängorna då, för det går så pass tungt mot slutet här. Men nu har vi en koppling färdig. Sådär. Då har vi även i stolpe nummer 2. Så har vi gjort en fungerande koppling helt enkelt. För en standardslang. Och skruvkoppling är ju som sagt ett bra hjälpmedel när man behöver tillfälligt kanske laga en trasig slang i skogen eller något liknande. Och kunna få ihop slangen eller ta sig hem eller kunna köra funktionen så att så man inte sölar mer hydraulolja än nödvändigt. Det är en bra
koppling som tål med så här monterad på standardslang som tål normala arbetstryck. Dock kan det väl inte 100% ersätta en pressad koppling. En pressad koppling är alltid en pressad koppling. Men ett bra alternativ om man inte har man har ett system med lite lägre tryck, kanske uppåt en max 200 bar eller något sånt där. Och det är ju där inom den gränsen hamnar ju faktiskt de allra flesta utav jordbruks eller enklare hydraulsystem. Ja, så har vi gjort en lagning eller en skruvkoppling, monterat en skruvkoppling. Fördelen med de här då, om man är lite rädd om gängorna i hylsorna, det är ju faktiskt att om man kommer hem sen och får fixat eller beställt sig en pressad slang, det är ju att är de bara någorlunda okej gängor hos oss, så är de ju återanvändningsbara. Så att man kan ju skruva ur stolpen och skruva loss hylsan ifrån slangen. Så har man kvar dem för att laga nästa gång också då. Så att det är inte en dum grej att ha med sig egentligen i maskinen. Okej, det var allt för denna gången. Tack för mig. Hej då!